Johans farfar kommer från Lima i Dalarna, därför heter Lim Johan då. Det som är så vackert med till exempel hans konst, det är ju att det är som att gå till havet. Alltså havet är ju ingenting mer än havet, och det är så otroligt nog. Och det tycker jag är inspirerande. Det är ju resultatet, när det känns så där äkta och superhärligt, det är ju då man blir glad. Och så är det med Lim Johan. Han är nog varken den skickligaste snidaren eller skickligaste målaren, men det slutresultat som vi ser är ju fantastiskt. I journalen står det att han led av dementia primaria catatonica. Men det man tolkar om man läser och hör berättas om honom, det är ju att han hade schizofreni. Som han sa själv, att man går i en dimma. Det är klart att man också... Man står inte inför valet att liksom förvränga sig själv, för att man kämpar med att ens bli förstådd. Så att man försöker bara vara så ärlig som man bara ytterst kan vara. Vi befinner oss i Johan Eriks stuga. Han kallades ju Johan Erik här uppe när han levde. Och det var först när han blev i ropet med Hans Lidman som han blev kallad Lim Johan. Det sägs att han ville ha torn på stugan, vilket sägs att min morfar förhindrade då. Tyckte att det var väl att ta i på något sätt. I Edsbyn vid den tiden så hade du ju byggmästaren Olof Johansson som då byggde de här liksom sekelskiftesvillorna som just hade torn och liksom burspråk och allt sånt. Och det är klart att han ville väl ha ett sånt lite i miniatyr, kan man säkert tro. De bedömde att pappan också var i dåligt psykiskt skick. Va? Det berättas ju att han var väldigt hård mot Johan Erik och fodrade väldigt mycket av honom när det gällde arbete hemma och så vidare. Det var den där gången han bar mjölsäck från Edsbyn upp till en 50 kilos mjölsäck, bar upp det till Maxgarden, och så fick han gå och hämta en till samma dag. Så det var ju, om det var sant, lät det lite tufft. Det är en 25-30 kilometer då. Jag tycker nog att det mest fascinerande är att han höll på med så många olika tekniker och var så väldigt bra på alla sätt, både med sitt måleri och med sitt träsnidande och med sitt fotograferande. Och bra, det är ju frågan vad bra är, men att han hade fantastiskt fina konstnärliga uttryck, och sen med hans dokumentära sida vad gäller bilderna, som samtidigt är både dokumentära och lite konstnärliga. Han börjar ju uppenbarligen med träsniderier, för det sägs att han gjorde det redan som tonåring då, och målade de här hundarna och så vidare. Va? Jag tyckte väldigt mycket om hundarna för att jag tänkte på att de var väktare. Och så tänker jag att han gjorde dem också. Han gjorde dem för att de var som tysta väktare, som sfinxer, som liksom, om de kunde tala så hade de sagt liksom sanningen på liv eller död. Så där. Men också att han kanske också kände att han stundtals behövde väktare. Det tycker jag är så fint. Jag tycker liksom att han är ganska elegant också i sitt uttryck, vilket jag uppskattar. Det finns liksom en så här elegans på något sätt. Det är liksom i hur han så bemålar de här objekten också. Det är liksom inte så himla grovt. Och det tycker jag liksom är attraktivt.
Det är så siligt ibland, det tycker jag om. Ytskiktet är liksom ett. Men sen så är också den formen som är skulpturen under. Den kan ju vara ganska brutal ibland. Eller liksom inte brutal, men klumpig kanske på något sätt. Och det är en spännande... det är ett fint möte. Hans djur känns ju oftast mer mänskliga än vad många människor känns. Det syns att han verkligen vet hur en hund ligger och hur de ser ut. Ja. Det är... det är mycket kärlek i den där. Det tror jag väl är sånt som är liksom lättare för folk att ta till sig på något vis än målningarna. Så tänker jag i alla fall vid den tiden som han verkade att en snidad hund eller en snidad hund på en rakskrin eller med ett djur, att det varit liksom på ett annat sätt. Att man kanske hade andra liksom associationer till det än att man skulle ha en målning på väggen som man inte riktigt förstod sig på. Ja, men han var naivist, naturligtvis. Han var fullständigt oblyg vad det gällde att använda färger och perspektiv. Det är ju inte så. Det var som han kände för, verkar som. Jag tycker väldigt mycket om hans bilder. Trollska, magiska nästan. Jag ser ju kopplingen till liksom folkkonsten och hur han har liksom gått och arbetat i gårdarna i Voxnadalen, i trakterna kring Edsbyn. Det är rika bönder, stora gårdar som också var dekorerade oftast. Härstugorna var dekorerade av vandrade dalmålare under 1800-talets första hälft. Det här har ju han sett. Men det kanske var på grund av psykiska problem och så, att det var kanske någon sorts utlopp för känslor. Han är djurälskare, så det är mycket djur. Och sen är han ju fascinerad av två saker. Det är ju exotiska växter och byggnader som är liksom... påbyggda med några våningar. Det är herrgårdslika, lite slottsliknande byggnader som han gillade. Han hade ju lådor här med växter i, som växte ända upp till taket här. Det här med att han inte liksom, att han inte ville skilja sig från målningarna eller tyder på något sätt att, tänker jag, att de är som öppna portaler eller vägar in till fönster in till en parallell verklighet eller kanske den enda verkligheten, den sanna verkligheten jämfört med den som man lever i, och att det är klart man inte vill ge bort en portal eller en öppning. Det slog mig att det är ju liksom precis som i Hilma af Klint, ett sätt att så här, hålla saker som... Ja, som att man, det finns en tid för det sen. Så här. Men just nu hör de till mig och att de är öppna bara för mig. Även innan han flyttade till sin egen... hus eller stuga i Kyan, så hade han ju liksom, var han ju oftast inneboende på olika ställen, och det omtalas ju att han alltid målade där i stort sett. Den målningen som då liksom upptäcktes på nytt, den kom ju just från en sån gård där man visste att Lim Johan hade befunnit sig och målat. Den upptäcktes ju i Trossbotten i delar. Man hade alltså skurit ner den här målningen i delar och sen lagt den i Trossbotten för att hindra att sågspån åker ner genom taket. Jag minns den är 20 jag hade med en tavla med skalte på, vet du, ute i dasset. Jag kassade kniv på den där.
Ja, ja visst. Men jag vet inte, man lappar ihop och lagar sen då kanske. Ja, det blev ju det, vet du. Det, var, det är väl svarta stjärnor det som är den. Det var nog inte något vidare uppskattad av befolkningen här. Nej, det kan ändå, det vet du. Det var väl, vad ska man säga, det var som barn hade ritat, väldigt målad förstås, det var ju så. Mm. Togs emot. Mm. Jag tycker att det är fantastiskt fint, för att jag tycker att det är så... Att han har målat liksom utifrån sina egna uttryck och att han inte har liksom följt någon annan eller gjort som någon annan tyckte att han skulle göra, utan att han har gjort utifrån sitt eget huvud. Först med radion i byn, vet du. Och sen fotograferade då förstås. Ja. Han var ju liksom en liten hipster som satt där på början av 1900-talet, odlade liksom egna blommor, han lyssnade på musik, han tog med sig musiken, han fotade. Kunde ju ta en timme och ställa upp barnen för fotografering. Det är ju väldigt kul med hans bearbetning av bilder och så. Det är ju, det måste jag säga. Men den tekniska kvaliteten är ju varierande, får man väl uttrycka det som. Han tar bilden, men sen så fortsätter han liksom det konstnärliga arbetet. När han ska kopiera och framkalla det här. Så han kanske tycker att det blir för tomt i bakgrunden och ritar in berg eller något barn är för fult så att han tar bort den. Och det tycker jag är det största, för det är ju någonting liksom närmast unikt vid den tiden. Jag tror alla byns damer har fotograferat Särislämten. Och det är ju också fantastiskt, tycker jag, just det här att annars skulle ju liksom inte byn och omgivningarna vara så dokumenterade om inte han hade fotograferat. Det började när han var ungefär 25 år, va, efter rekryttjänstgöringen. Och det var ju det här att han hörde röster och sådana saker. Det berättar ju folk och det har han ju berättat själv, så att säga. Under flera års tid så kontaktas ju sjukhuset med en önskan om att man ska ta in honom, att man ska skriva in honom. Och till slut så gör man ju det. Och då grundar ju sig intagningen på det man har hört och fått veta. Lim-Johan skrivs in här med en diagnos som åtminstone i journalen sen, liksom, det finns ingenting i sjukdomsbilden i hur han är och fungerar. Som visar på att han skulle ha en psykossjukdom, schizofreni. I journalen framträder ju en person som är en lugn och god arbetare, för att inte säga exemplarisk arbetare. Alltså, de har nog aldrig sett dess like. Någonting sånt står det nästan. Det är fint att tänka på att saker som växer här och är vackert kanske han är grund till en gång. Så pass arbetsför och skicklig, duktig arbetare, kanske den bästa de någonsin haft, så kanske tendensen att vilja skriva ut honom inte är så stor, för att han är en så stor tillgång för sjukhuset. Asylen, det namnet betyder ju fristad,
Tanken var att det skulle vara en fristad fram till livets slut. Så asylen, det var en enhet för kroniker. Sen var det ju de som skrevs ut härifrån. Men det var nog mer ovanligt än vanligt. Under de 8 åren i Uppsala så fick han säkert väldigt många olika typer av liksom, inspiration från både liksom tidningar och stadsmiljön. Han gick ju fritt till slut i Uppsala och kunde säkert liksom upptäcka mycket och bli inspirerad av saker där också. Han var ju lite av en renässansmänniska då, det får man ju ändå säga. Men utåt sett betraktad som en liten idiot liksom, och en särling. Det var väl så att man accepterade att folk var på olika sätt. Och då blev man en av oss av den anledningen, även om man var ett original så att säga. Det är väldigt rörande historia och man blir förtjust i honom.